Räknade du ner nu? Ja. Ja, men det är ju så att du ska kunna synka min kamera med. Det kan du inte göra annars. Jaha, ja. Det fattar. Vänta, vänta. Jag gjorde inga fel här. Nej, men vi har ju kommit överens om att i poddsammanhang är det bättre att bara räkna 3, 2, 1, köra igång. Ja, ja, men det vet ju inte vi startar. Alltså, det vet ju inte min kamera. När du räknar. Då säger vi varmt och hjärtligt välkomna till det här lilla sammandraget av årets lyft 2020. Med mig har jag som alltid nästan Josef Eriksson, hej! Hej Viktor, hej hej! Ja, vi sitter, det ska bli väldigt spännande att gå igenom det här och verkligen bryta ner det del för del. Ja men precis, och omröstningen gick ju till på så vis att vi la ut alla de här 10 lyften på Instagram och sen så fick ju då de som följer tyngre på, eller ja, alla fick ju kommentera egentligen, fick man kommentera det lyft eller den lyftaren då som man tycker har utfört årets lyft. Och där ska man också säga att vi la ju in en liten, vad ska man säga, inte en brasklapp, men om man ville nominera något annat lyft så fanns det ju då en hashtag man kunde tagga det lyftet med. När jag räknade igenom rösterna så hade ingen då använt den här taggen, vilket innebär att den här topp 10 verkar ju vara rätt solid. Alltså det här, folk verkar tycka att det här är 10 väl värda nomineringar till årets lyft. Ja. Och sen ska jag ju säga så här, vi kommer ju att då presentera de här i den ordningen som de fick sina röster. Var på topp 3 hade en individuell röstning. Så att först var det då att vi lät folk rösta på alla 10 lyft. Och sen när vi hade då en topp 3 där, då skickade vi ut bara dem och så fick folk rösta där. Och man kan väl också säga så här att bara för att ett lyft här hamnar på plats nummer 8, betyder det egentligen inte att det är rättvist. Det kan ju vara så att många hade det här lyftet som lyft nummer 2 i sin bok. Men eftersom att man bara fick lägga en röst på det man tyckte var bäst så... Nej men precis, och ja. Jag som hade då som har flera konton, jag gick ju in och då kommenterade olika lyftare från varje konto. Ja, nej men precis. Och jag också, jag satt och skapade upp och liksom... hade lite kontakt med Ryssland också. De har varit en liten... ja, skitsamma. Vi gör så här att vi spelar... ska man säga så här? Vi spelar årets... Det är tionde... Fjolårets tionde bästa lyft. Fjolårets tionde bästa lyft, det kommer här. Ja, då är det ju Stefan Ågren, 200 kilo i stöt. Här ska vi säga att, jag menar, här ser vi han lägger upp den bra. Det är inget, alltså han har jättekraftig vändningen. Sen är det överstöten, den sätter han dit, kanske det bästa. Han har ju haft 200 över huvudet, det här är ju andra gången. Och jag vill ju minnas hur det första gick. Jag tycker det här lyftet ser mycket bättre ut. Och nu vet jag inte, för mig kom det här lyftet lite från ingenstans. Jag vet inte om man hade planerat att gå för 200 eller vad tanken var. Men jag vet, det var bara en dag dök upp där. Och det kanske, han kanske kom ner på gymmet och kände att han var i slag. Kände att jag är min grundstyrka, min lägstanivå är så pass hög nu att jag kan nog riva av en 200 om jag känner min form. Och att han gör det då på, sen samma sak vid den här tidpunkten, så tror jag han inte vägde mer än kanske 107 kilo. Och hans viktklass är då vid 109. Så han väger ju i sin viktklass också vid det här tillfället och verkligen gör det. Ja, men det är en av hans bästa stötar skulle jag säga. Ja, ja men det är verkligen, och man unnar ju verkligen Stefan det här, för att 200-ringen har ju varit kämpig liksom senaste åren, får man väl egentligen säga. Det känns som att han har varit uppe på den några gånger, men det är liksom det här lilla sista som kanske har saknats då. Jag kan ha fel, men jag tror att han var på det vid en seriemågång redan 2016. Kan ha fel, men jag tror det var så länge. Och då var han med stången. Han var inte liksom uppe och låst ut, men den var över huvudet vill jag minnas. Ja. På väg upp. Och det måste ju också,
alltså, dels måste man ju säga vilket psyke att sitta och, eller att sitta, han står ju, nej, men att kämpa för ett sånt mål, alltså där det handlar om så här, jag ska liksom bli, ja, väldigt få kilon bättre, och slipa på det i då 4 år som du säger. Och sen till slut, alltså lättnaden måste ju vara otrolig. Men unna verkligen Stefan där, och tycker att det är väl värt lyft att ta sig in på topp 10. Ja. Och vi får hoppas att han nu under det här året 2021 får en tävling där han får sätta dit det, så det hamnar på pappren också. Ja, precis. Vi tackar Stefan för det lyftet, och så går vi vidare till plats nummer 9. Johnny Hansson, en till kille som slänger vikter över huvudet. Här ser vi en stockpress på 190 kilo. Stocken är kanske inte favoritobjektet att just pressa, men vändningen gör det mycket lättare. För många i alla fall att få upp. Och när han gjorde den här 190-stocken, det var många den dagen som ska sägas som gjorde helt ofantliga prestationer i stocken. Men det Johnny gjorde, det var just helheten bakom stocken. Det var inte bara pressen i sig. Jag tror att det här var ett tävlings-PB med 25 kilo. Och till det även att det var inte den grejen där han skulle komma i topp, och så kommer han på en del andra plats. Och det är egentligen i det fallet så är det så mycket mer än lyftet som säger så mycket. Det lyftet i sig givetvis är en otrolig prestation. Svenska rekordet i stock är, om jag inte misstar mig, 207,5 kilo. Och den som sen är det Johannes som har gjort kanske om det är 200. Och Johnny då. Och på en fjärde plats faktiskt bakom Joakim Gustafsson som gjort 4. Och Johnny går upp inte alls som en stocklyftare och tar en delad plats på Sveriges starkaste man. Och nu vet vi att Europas starkaste man är runt hörnet, om vi ska säga, och där kommer man ha med stocken. Så det, är mycket, det här lyftet har liksom gjort mycket runt om bara lyftet. Ja, men vad skulle du säga, för att som du säger, det här ägde ju rum då den 10 oktober på Sveriges starkaste manfinalen, och som ni ser så här brukar det ju inte se ut under den Sveriges starkaste manfinalen. Det brukar ju vara 2000 pers i publiken som står och skriker och peppar, och det är en helt annan inramning nu. Både du och jag var ju på plats, du som reporter och jag som någon form av producent för den här livesändningen, och det var ju liksom bara, ja, vad kan vi ha varit, 6-7 personer som liksom hade hand om själva produktionen, och sen så var det ju de här 10 lyftarna på plats. Vad tror du, Johnny är ju lite av en showman, det får man väl ändå säga. Ja, alltså när det kommer till det där, när det inte är naturligt att göra en show, då skulle jag väl säga att Johnny Hansson, men även Johan Espenkrona är de två som kan liksom fortsätta showa oavsett sammanhang. Mm. Ja, men för det måste ju ändå till någonting när man ska prestera på den där nivån. Det är också helt tyst i lokalen. Alltså ingen musik eller någonting som dunkar. Sen ska man ju i och för sig säga att det är en jäkligt härlig stämning mellan de här finalisterna. Många av dem är med år efter år efter år, så att de känner ju verkligen varandra. De är ju inte sena på att hjälpa till någon att skrika upp en vikt. Nej. Det var kul att se vad som kommer av det. Men vi tar och så kastar vi oss in på lyft nummer 9. Nej, det gör vi inte. Utan vi tar lyft nummer 8. Ja, Sofia Wallmarsson här. 175 kilo marklyft. Det här var också lite en käftsmäll från ingenstans. Det här är ju under distansmästerskapen, och hon vet ju vad hon går för i bänkpress. Jag vet att hon har en böjpotential. Sen är det ju så här också, vissa människor är skapt olika. Sofia har lite bättre liksom böjvinklar, om vi ska uttrycka oss så. Och då är jag inte jättevånad att hon har en hög kapacitet, att hon har mycket att hämta. Men hon har ju inte alls de här markvinklarna, och ändå så drar hon 175 kilo, vilket är i klass 52 kilo för damer, en vikt som är, det är ju en toppvikt på ett VM.
Och det gör du då när du anser att vara en bänkpressare. Och mycket att du är en bänkpressare på grund av dina vinklar. Att då kunna komma in som en vinklad bänkpressare och dra ett toppmark så här. Det lyfte var en kioskvältare får jag ändå säga. Ja, och för er som inte känner till distansmästerskapen så var det ju så att när pandemin bröt ut i våras så ställdes ju bland annat SM in, men vi tyckte ju att det var väldigt tråkigt att folk inte skulle få tävla, så att och distansmästerskapen är ju inte en tävling per se, det är ju inga liksom officiella resultat eller att en man kan utmaning. En utmaning som vi kallar det för. Så att det här har ju liksom skett då också på gymmet. Visst, lite pepp från SVT var där och uppmärksammade det här. Så att det var ju många av de här lyftarna som då trots pandemin fick testa sina vingar efter sin grundträningsperiod. Och otroligt kul att se att en sån person som en sån eminent atlet som Sofia valde att ställa upp och som dessutom tar det på fullaste allvar. Och det ser man ju i det här lyftet med den här prestationen, ja, helt otroligt. Ja, vi ska väl kasta oss vidare till lyftet som kommer efter lyft nummer 8. Lyft nummer 7. Lyft nummer 7. Ja, 332 kilo. Det här, jag vet inte vad jag ska säga. Du vet, hade det här varit en utrustad knäböj för 10 år sedan så hade det här varit en kioskvältare. Och nu gör han det klassiskt. Och jag kan inte... Ja, det är... Ja, det är jätte... Och jag, det som fascinerar mig mest är inte att han gör E32,5. Det är vad han ska göra som fascinerar mig. Vad kommer... Ja. När kommer det ta... Stopp för den här killen. För ja, vi ser talanger komma och gå genom alla år. Och de flesta, de gasar på som raketer. Och sen någonstans så planar det ut. Och sen får de börja ticka på bit efter bit efter bit. Men Emil har liksom inte kommit dit. Utan han bara plockar på vikt, på vikt, på vikt för varje år som går hela tiden. Ja. Och det är där jag vet liksom inte. Jag tänkte att han skulle ha haft en utplaning här nu kanske för ett år sedan. Eller för till och med 2 år sedan. Men han har inte haft det. Och vissa är gjorda av annat material helt enkelt. Ja, nej men precis. Alltså, det känns som att killen gör allt rätt. Kan man sammanfatta det så? Ja, han, och då menar vi liksom även hur han pillar navelod när han sitter framför tvn. Det är liksom allt helt rätt. Ja, ja. Vilken svärmorsdröm när jag kikar på honom. Alltså, ja. Stark leende. Du vet, han, brandman. Ja, han, fy fan alltså. Ja, nej, han vill man inte ha i sin vänskapskrets. Nej, verkligen inte. Vi kan väl rekommendera att Emil har ju varit med flera gånger i Tyngre Radio. Mm. Han har även varit med i din podd Tyngre Kraftsport. Gjort ett par avsnitt där i alla fall. Ja, och jag tycker alltid att det är roligt att lyssna på Emil, för att han är väldigt down to earth och väldigt nära med det han gör och inte uppe i det blå helt enkelt. Nej, väldigt väl värd en sjunde plats. Vi går vidare till plats nummer 6. Djungel-Jimmy, alltså Jimmy Karlsson, 342,5 i marklyft. Smalmark dessutom, jag vill ändå trycka på den parentesen. Det är också i klass 93 kilo görande där. Och det lyftet är... Jag såg Jimmy bara, det var knappt 3 månader innan han failade 320 i marklyft. Två gånger, han drog 300 tungt och sen tränade han på, kom i form. Jimmy är en sån här liten rackare som är... Han behöver inte ha så mycket träning, upplever jag när jag pratar med honom. Han behöver mest bara liksom träna aktivt. Så går det framåt för han. Och han var ju i en ohygglig form när det här hände. Han gjorde en bra böj, en bra bänk. Och sen är det just att han innan det här lyftet missar 340. Och lägger på en kvarting och drar det. Och det är den styrkan att kunna dra det där lyftet är otroligt, att en otrolig prestation.
och hör gott och väl absolut hemma här på den här topplistan. Ja, nej, men helt klart. Och man ser ju då den här postern som är bakom. Det kanske var den som fick honom att slänga på en tvåhalva och ta sig i kragen och göra det här fantastiska lyftet. Det står omöjligt. Alltså. Jordens dragningskraft är en illusion. Öka vikten och lyft. Och det får man ju verkligen säga att herr Djungel-Jimmy gjorde. Vi tackar så mycket för det lyftet och går vidare till plats nummer 5. Vilma Olsson, 212,5 kilo knäböj. Den här böjen är alltså en bit över gällande seniorvärldsrekord för damer, 72 kilo i seniorklassen. Då Vilma är juniorlyftare och hennes böj, den tickar på och tickar på. Och hon vad ska man säga, hon checkar in en tvåhalva efter tvåhalva och kliver upp i smöret mer och mer. Så hon är otrolig i knäböj. Och jobba på det, och samma sak där, det händer inte fort men det händer långsamt, så jag tror vi absolut kommer få se mer vikt av henne successivt, men kanske inte samma raketfart som vi pratade om vi lyftade Emil Nordling. Nej, hon har väl också haft lite ryggproblem, jag vet att jag pratade med henne för några veckor sedan, men hon har kört mycket belt squats, om jag förstått det hela rätt. Ja, precis, hon hade ju en ryggkänga där under 2019 primärt, som var ett så dåligt år, och sen, så belt squat är ju en väldigt bra övning för att göra knäböjsrörelsen utan att belasta ryggraden, så där kommer hon undan. Så mycket av hennes volym plockar hon från andra övningar än knäböj. Mm. Och det ser man nästan på hennes ben. Det finns power i dem där helt enkelt. Plats nummer 4 ligger oss lite extra varmt om hjärtat. Den kommer här. Ja, 204 kilo i stöt här av Hampus Litén. Det gjorde han i början på den i Helsingborg. Och det är det här att han är, stöt är verkligen hans gren och han har överstöten med sig. Han är väldigt stark. Att han plockar ut en stöt över 200 kilo, det är inte, det är sällan skådat i Sverige idag. Jag tror att det är bra att ha de här lyftarna som vi har då i tyngdlyftning på Babo Dama här sidan, att vi har de här. Så, som gör en hel del viktigt, som får vara inspirationer och som får driva andra och liksom se, ja men där är vikterna, de kan vi göra, att man inte bara ser de där vikterna är möjliga genom YouTube, utan att man kan se på en lokal tävling hemma vid att, ja men det där kan man faktiskt göra. Ja, nej men helt klart. Och jag pausade videon här, den rullar ju för er då. Kanske kan pausa den i redigeringen, men om man kollar på då Hampus bottenposition, alltså där han fångar upp 204 kilo i vändningen. Det är alltså, han står nästan på tårna, helt spikrak rygg, och där vänder upp 200 kilo som att det är ingenting alls. Och jag som spenderade förra året med att försöka bara vanligt böja 200 kilo, jag hade ju inte, alltså det finns inte på världskartan att man skulle få upp någon betydande vikt alls. Inte för att 200 kanske är det, men ifrån den där positionen. Tyder det här på att han är genomstark? Ja, jag vet faktiskt inte. När man pratar ofta om så här hur stark är det, då vill man ju ofta relatera till styrkelyftmomenten. Jag vet inte vad han lyfter där, men alltså i den här vändningen, det ser ju ut som, ifall vi ska jämföra nu, så när vi har Stefan ligger nära till hans här, så tycker jag kanske att Stefans vändning är mycket finare. Mm. Hampus ser ut som att han liksom ragdollar upp den där stången. För att det är som att han bara tänkt att okej, nu måste jag pressa den över huvudet, och sen glömmer han bort att han ska vända den, och han bara liksom plocka med sig den upp, och sen det är först där han sen lägger in den riktiga efforten i lyftet. Just det, ja men det var nästan, jag kanske var otydlig, det är nästan det jag menar, att liksom det känns som att han lite vänder den så här, ja, alltså inte så jävla noga, det är bara att ställa sig upp med den här vikten. Ja. Och sen som du säger då, alltså stöten och framförallt glädjen man ser efteråt, alltså det får den att må bra, får man säga. Mm. Ja, otroligt. Då är vi inne på topp 3. Och vi ska ju säga det återigen, att vi, de här tre lyften ni kommer se nu, det var ju de
de tre lyften som fick flest poäng i den, eller flest röster i den stora omröstningen. Och sen därefter så hade vi en egen omröstning. Men det ska sägas att i den första omröstningen så hade de här tre lyften, det skilde inte många procent emellan. Skulle säga typ 5-7% mellan hur många röster respektive lyft hade fått. Så att otroligt spänt, otroligt laddat. Här kommer lyft nummer 3. Ja, och sen har vi Eddie Berglund med 235,5 kilo. Det här är alltså över gällande världsrekord i klass 93. Eddie tävlar i klass 66 kilo. Så du har alltså, innan du kommer upp i klass 93, så tar Eddie sig förbi sin egen klass 66, klass 74, klass 83, upp i klass 93. Och jag vet inte hur många lyft han gjorde innan det, men han gjorde en hejdundrans massa lyft över 200 på väg upp dit. Och han bara slaktade lyft efter lyft efter lyft. Och det här också efter att ha gjort en knäböj på 250,5 kilo. Ja, alltså ja. Han slutar ju aldrig att imponera. Och känns ju ändå roligt att vi fick med en bänk på den här topp 10-listan. Och att det då är den eminente Eddie som står för den. Hur gammal är Eddie? Eddie är ju nu, ska vi se, han blir, han har nog precis fyllt 26 nu, ja. Oj, oj, oj. Ja, så att, var tror du att det här kommer sluta? Liksom, ser du till exempel att, för många, alltså, det finns ju en del personer som har 250 som någon form av drömgräns i bänkpress. Tror du att vi under vår livstid då kommer få se Eddie pressa just 250 kilo, ett kvarts ton? Jag vore ju mer förvånad om han inte gjorde det än om han gjorde det. Ja. Det finns liksom inte, jag kan inte sätta, det går liksom inte att sätta gränser på honom. Det funkar inte. Han har, alltså det, han gör saker, han får saker gjort. Så han ger sig efter dem, och sen gnuggar han och gnuggar och gnuggar och gnuggar, och sen kommer då alltid en utdelning. Vad skulle du säga, du som har väldigt, du känner ju Eddie väl, ni har ju åkt på tävlingar många gånger ihop och så. Hur är han i sin träning? Alltså, vad är hemligheten, tänkte jag säga, men hur ser det ut? Är det en person som liksom aldrig skadar sig och är duktig vecka in, vecka ut, eller vart ligger hemligheten? Nej, jag vill väl någonstans säga, alltså, man kan ju diskutera talang hit och dit, men jag vill ändå säga att Eddie är en träningsprodukt trots detta. För jag menar, Eddie har styrketränat sedan han var 5 år. Det betyder att Eddie har tränat i 21 år. Har han styrketränat. Han har tävlat. Han gjorde sin första, jag tror han gjorde sin första tyngdlyftningstävling, om det var 2006 eller någonting. Oj, och jag menar, han har gjort det här så länge, och det är därför jag ändå vill säga att han är en träningsprodukt. För har man tränat målmedvetet och dedikerat i då 21 år och gör vikter, jag menar, där någonstans får man säga att det är de flesta som når samma framgång han gör i den åldern han gjorde då, de ger sig ju. De slutar av flera anledningar. Sen visst, han har kunnat haft någon känning här och var genom åren, men generellt sett så är han väldigt metodisk, har en bra tränare, Marcus Gran, de har nog bra dialoger och träna på liksom. Han gör jobbet helt enkelt. Han, jag kan inte säga annat än det. Nej. Nej, det märks. Hur är det med hans skadehistorik? Det är inget man hör så här jättemycket, alltså det, om. Jag vet att han hade lite ont i ryggen för några år sedan, men alltså det var ju ändå, det måste ju vara med 5 år sedan nu. Jag vet att han hade lite ont i ryggen för några år sedan. Ja, men det var, alltså han hade väl så att det hemma lite typ i marklyft. Men och annars så, nej, han är felfri. Ja. Ja, det är otroligt imponerande. Mycket, mycket, mycket väl värd en tredje plats. Med det sagt, vi går vidare till årets näst bästa lyft. Plats nummer 2. På andra platsen då, så här är Patricia Strinsen med 136 kilo stöt. Och hon är ju också
man kan väl likna, vi pratade om Eddie lite här precis innan då, att hon tickar också på att samla. Hon har inte alls lika lång karriär som Eddie, men hon tickar på, samlar kilo efter kilo. Vi ser här en 136 kilo stöt som hon slänger upp efter ett väldigt bra ryck dessutom. Och samma sak där, vart det ska stanna, det kan inte jag svara på, men jag tror att Patrice, hon gör lyftet med lättja, med teknisk kontroll. Som man säger, visst, hade hon gått på ett tyngre lyft efter, då kanske hon inte hade gjort det, men hade den där stången varit lastad med 140, så tror jag att den också kanske hade gått upp. Ja. Svensk damlyftning under de åren jag har varit involverad i kraftsport, snart 15 år, det fanns inte på kartan att det skulle vara den här bredden och den här toppen som vi ser. Nej, och det ska bli så jäkla kul att se vad som händer om 10 år. För att gubbar inom liksom styrkelyft och tyngdlyftning, det finns det ju. Men det finns inte så mycket gummor. Alltså, för det känns ju någonstans som att både styrkelyftet och alltså styrkelyftet i och med klassiskt och tyngdlyftning i och med CrossFit har blivit så otroligt mycket större de senaste åren. Mm. Vad kan det bli utav det här när fler och fler gör det? Otroligt imponerande. Kollar man på stöten så ser man ju liksom, om man vill prata om, har det någon efterpress eller inte? Nej, alltså det är ju kanske, ja, det är ju verkligen ingen efterpress, utan det är ju, jag har aldrig sett ett så utlåst ryck i hela mitt liv. Nej, det är klockrent rakt igenom. kilo, och Cassandra, som sagt, hon får varken köpa snus, cigg eller 2-8 på Ica. Så ung är hon och drar det här. Det är en leikostång, det är ingen remmar, det är ingen direkt. Och med leikostång menar jag att det är ingen stång som sviktar och far, utan det är en styrkelyftstång. Och hon gör det här så ung. Hon gör det som femte gren i Sveriges starkaste kvinna. Hon vinner hela tävlingen. Hon kommer tvåa i en gren och sen vinner hon alla grenar. Och hon bryter verkligen ny mark, får man säga, inom strongwoman liksom tävlingar. Man får ju också säga så här, som du var inne på, det är alltså gren nummer 5 i Sveriges starkaste kvinna. Så det är inte så heller att liksom hon har bara siktat på det här lyftet. Man kan ju se ibland i strongman att det kanske är någon som vill göra bra i en gren, kör lite halvdant i de grenarna som innan, men hon vinner ju då 5 av 6 grenar. Man får väl säga att det kan till och med ha funnits lite till här, eller vad tror du? Ja, alltså den formen hon visar upp, som så här, hade det varit en som jag sa om Patrice innan, hade det varit mer vikt på stång, kanske hade Cassandra gått på ett lyft till, då kanske inte hade gått upp, för att man blir mentalt och fysiskt tränad. Men hade det suttit en femma till på varje sida av den där stången, så säger jag inte att det är inte omöjligt att den hade gått upp. Så jag tror absolut att det finns hon har ju framtiden framför sig, får man säga. Otroligt, och hon är ju bara 17 år. Och jag tycker att det känns så jäkla kul med att det kommer då en ung tjej som nu tävlar i Strongwoman, som kanske kan vara startskottet för att skapa en ny bredd där i toppen i Strongwoman. För det är väl det man har saknat lite, om man ska jämföra Strongwoman och Strongman. Att i Strongman finns det ju liksom en topp 10 som är liksom konkurrenskraftig, medan i Strongwoman har det, i alla fall så länge jag har jobbat med det här och haft lite koll, liksom har varit så här, ja, men det är ganska säkert vem som kommer etta, tvåa, ibland trea. Och man hoppas ju då att Cassandra kan inspirera tjejer, unga tjejer, att sätta igång med strongwoman. Eller vad tror du? Ja, men absolut, och det är ju lättare. Det är ju inte för några år sedan, då pratade man om att men CrossFit-gymmen börjar vara lite mer utrustade för funktionell träning. Men nu ser man att det är vanliga gym, att de tar in lite mer då, som egentligen då klassas väl som funktionella CrossFit-redskap, men det egentligen kommer från strongwoman-sporterna, de här redskapen. Och jag tror att det kanske kan få andra att våga sig på det här och börja liksom bolla med det. Och ja, nej, men det är verkligen som du säger, det här, ifall man ser skillnad mellan Sveriges starkaste kvinna och Sveriges starkaste man. På Sveriges starkaste man kan den som kommer 10 i startfältet totalt vara med i någon gren och kanske vara uppe på topp 3
där. Mm. Medan vi ser sällan det i Sveriges starkaste kvinna, att kommer du sist i startfältet, ja men då kommer du inte vara topp 3 någon gren. Det går väl inte att nämna Cassandra utan att nämna hennes far. Kan du berätta lite om Anders? Alltså det, han går ju då under artistnamnet Starke Anders Johansson. Han har ju vunnit Sveriges starkaste man 3 gånger, tävlat internationellt, var internationellt konkurrenskraftig och tackade väl för sig mer eller mindre för ungefär 10 år sedan, kan man väl säga egentligen. Plus 10 år med en liten halvhjärtat comeback där någonstans. Men annars så har ju han och Cassandra håller på med tennis och annat innan, så jag tror att för han är det extra kul att hans liksom för dotter då förstfödde fastnar för det här med kraftsport och över har väldigt framgång i det dessutom. Ja, det känns som att när jag såg topp 10, alltså de nominerade, så höll jag ju lite, jag hoppades verkligen att det skulle gå bra för Cassandra. Och det gick ju den här gången då hela vägen, så att en otroligt värdig vinnare av årets lyft 2020. Jag tar av min lilla hatt, hatten av då för Cassandra. 2021, vad har vi att vänta oss? Är det någon atlet man borde hålla ett extra öga på? Ja, förutom Cassandra då. Ja, det är ju en fråga. Alltså, det är ju egentligen alla vi har haft med här är även relevanta nu. Det är ingen som liksom har tackat för sig rakt upp och ner och liksom och ska liksom officiellt sagt, ja, nu tar jag ett steg tillbaka. Även om vissa kanske har hintat om att Nej. De ska göra det snart, så tror jag att alla är högst relevanta. Men ska jag dra till min egen favorit, så är det en kille som heter, på Instagram heter han Emil Pressar. Det är en kille, han är 17 år gammal, han väger 66 kilo och han har nu gjort på liksom en gymbänk över lite och under liksom inte, men han har gjort en bänkpress touch and go på 180 kilo. Och alltså han väger 66 kilo, 17 år gammal, och jag kan inte för mitt liv förstå det här. Och han tränar på Täby AK. Han tränar på Täby AK, tävlar för Täby AK. Han har inte han har väl inte hunnit rättfärdiga sina lyft på tävlingen, men vi får ju hoppas att han gör den, han får chans och möjlighet. Och jag hoppas att det här smittar av sig. Alltså Täby AK ligger ju då en kortare joggingrunda här utanför från mig. Jag har själv inte liksom kunnat träna där under året på grund av pandemin, men jag hoppas att jag kan komma liksom nästa år, kunna gå ner dit och kanske Emil kan smitta 1 eller 2 kilon till min bänk, för att den behöver all hjälp den kan få, eller vad säger du? Ja, men det behöver ni. Den är otroligt tragisk. Ja, det är verkligen nattsvart. Mm. Ja, men det är helt rätt. Bra, ja, men med det sagt, vi tackar för oss. Ha en underbar kväll, så ses vi snart igen. Tack.